nu har vi ankrat här i Husvik bland all kelp och hundratals, tusentals pälssälar och elefantsälar. Det är ljudet man hör i bakgrunden. Helt otroligt. Det är helt otroligt. Hoppas att vi ligger bra här, för det är kelp. Det är alltså lianliknande tång som kan bli flera 10-20 meter. Vi kan fastna på dem på kvällen och svårt att få upp ankaret. Men vilken plats! Det är helt otroligt. Vilken ynnest att få vara här. Där inne är den röda byggnaden och vita disponentvillan. Det är ljusligt. Det är så fantastiskt vackert. Och de bruna blaffarna som man ser på vattnet, det är kämpa. Här ska vi ligga igen, två nätter. Så får vi se om vi kommer loss från kämpen här. Man får ta fram kelpkniven som vi skaffade när vi skulle segla. När vi seglade jorden runt och skulle packa ner. Jaha, god morgon Irene. En väldigt vacker morgon här i Grytviken. Ja, det är något så enastående vackert. Ja. Man är helt tagen, vet du? Ja, det är det. De höga bergen runt och vackra vädret. Men det har varit skitväder nu. Det har spöregnat. I ett dygn i stort sett. Och sen har vi King Edward Point där ute där. Administrationen sitter. Och lite älvor dansar över Nordensköldglaciären där ute. Tú
se hubiera llevado el dolor con el beso amargo de aquel licor. Hubiera bastado mi amor solo una mentira. Se viene conmigo a pasear. Sentirme querida en aquel abrazo en el mar con el vestido azul. Oceanen, 200 sjömil söder om gale. Vi har en svår kuling, 15-20 meter per sekund. Och vi seglar bara på pocken. För 3 dagar sedan hade vi en full-blown storm med vindhastighet i ett dygn mellan 24 meter per sekund och 31. Och det var det värsta jagarna hade varit med om. Vi siglade vid kamp fullhöjd på 6 meter. Och vi var lite oroliga innan den stormen, för vi har inte haft någon så svår storm med jagarna överhuvudtaget. Och inte så höga vågor. Om man har en signifikant våghöjd på 6 meter så möter man då och då en upp till 12 meter våg. Och det har vi aldrig råkat ut för. Och, så det kändes väldigt oroande. Men jagarna uppförde sig väldigt fint och det funkade väldigt bra alltihop. Sen hade vi några dagar med lite mer normala vindar. Och sen har vi en svår kuling nu får man säga, 15-20 meter per sekund. Där ser man vindmätaren i mitten, 17 står det just nu, 16, 18. Och jagaren seglar bara på en inrullad kutterstadsfot. Den är inte fullt utrullad en gång. Och så här får man rida ut stormarna. När vi hade den riktigt svåra stormen så hade vi mycket mindre folk utrullat. Och drev med vinden, fast vi gjorde ändå 8 knop hela tiden. Oj, där slog man rätt över. Det är svårt att fånga vågorna storlek, men nu ska vågorna vara 4,5 meter ungefär. Quiero contarte que perdí.